Hej hej allihopa, välkomna till min kanal. Min namn är Jumbo Mil och välkommen tillbaka skulle jag försöka säga till lite Jurassic World Evolution på min lilla YouTube-kanal. Där vi börjar faktiskt få upp en liten park här nu, lite smått faktiskt. Det händer saker och vi får in pengar nu också egentligen får vi. Det har tagit lite tid innan vi har fått in den här parken. Hur som har vi i alla fall. Så jag har väntat lite off cam nu har jag. Och så vi har fått lite pengar in i vår park har vi. Vi har fått ett nytt uppdrag också att vi ska föda upp en liten växtätande dinosaurie. Men nu när vi har så här pass mycket pengar så tänkte jag att vi skulle börja med direkt att bränna alla pengar också. Jag tänkte nämligen att vi ska se om vi kan ta och bygga ett hotell. Hade jag tänkt. Okej, det är då en dinosaurie bara för det. Jo, tjena. Jo, jag tänkte vi skulle ta och bygga ett litet hotell tänkte jag. Eller ett litet hotell. Hotell är ju rätt så stora är de. Och hotell är ju, bygger man ju för att besökarna ska vara kvar längre i parken. Ska vi ta och bygga den? Vi har ingen ström där har vi inte. Men jag tror jag vill ha hotellet en bit in i parken faktiskt. Tror jag vill. Ska vi klämma in ett hotell ända här borta kanske? Vi tar och bygger det. Där, så pang! Och sen ska vi även ha en substation där. Så att få ström hit bort. Om vi tar och sätter den. Ska se här. Hur vill jag bygga här nu? Vi tar och sätter substationen, där gör vi. Och sen drar vi el dit. Så då har vi el dit har vi. Ska vi bara se om vi kan bygga en väg också. För övrigt så tror jag att den här dinosaurien som dog nu är vår första dinosaurie faktiskt som dog i den här parken tror jag. Så vi har varit rätt beskonade än så länge mot dinosaurien som har dött. Vad är det för någonting som har dött då? Det är en liten struts är det. Och den har dött utav för hög ålder. Har strutsen gjort. Så vi trycker. Och eller vi tar vår helikopter gör vi. Och forslar bort vår döda dinosaurie. Då tror jag faktiskt att vi kan göra en ny dinosaurie och släppa in i den här inhägnaden. Jag tror inte att vi kan släppa in sådär vansinnigt mycket mer dinosaurier i den här inhägnaden som jag har här. För det verkar som att de här anklorna tycker inte om den där för mycket dinosaurier i en inhägnad. Verkar det som. Så jag tror vi tar och gör en till dinosaurie gör vi. I den här inhägnaden. Jag skulle gärna vilja prova på och göra en sån här till. Eller ska vi strunta i det kanske och bara köra på en struts? I och med att det var en struts som dog. Vi kör på en struts gör vi. Sådär, nu ska vi se. Där flyger vår dinosaurie iväg. Ut över havet. Ser det ut som. Oh, ja, okej, vi kan inte se den längre i alla fall. Men, jag tror att det är dags också för oss och försöka få till en inhägnad till. Tror jag närmare bestämt. Går vi in på våra stjärnor och tittar. Så har vi bara en. Vi har inte ens en stjärna på dinosaurier har vi inte. Och det är ju bara för att vi har dålig variation på dinosaurierna. You can help with this. And you should. Vad är det här? Gör en ACU. Uppgradering till ACU-centret. Visst, vi tar den. Jag tror nämligen att jag har gjort det uppdraget. Eller redan gjort en sån. En ACU-upgrade. Nej, reload speed. Vi tar och sticker bort hit först då och bara sätter igång den uppgraderingen. Byggnadsuppgradering. Och here's a reward for you. Nej, det var den vi klarade. Nej. ACU upgrade to ACU center. Jaha, det är säkerhet där. Eller pricksäkerhet vi ska uppgradera. Så det är den där racken vi ska uppgradera. Sådär. Och sen kan vi ta och släppa ut vår struts. Och sen som sagt så tror jag vi tar och
Kolla om vi inte kan bygga en inhägnad till. This is how to make a name for yourself. So well done you. Just det, vi klarade det uppdraget att vi skulle släppa ut två dinosaurier och att vi skulle göra en liten dinosaurie, så var det. I have another opportunity. This one will be a challenge as it involves a dinosaur in ill health. Dangerous. Dangerous sounding. No more dangerous, Dr. Malcolm, than our normal research here. Listen carefully. Did I hear something? Yes. I think that was the sound of me resting my case. Ska vi få hit en sjuk dinosaurie? Förbered dig för en sjuk dinosaurie. Och vi ska ha Ranger Station och Research Center. Och det har vi ju. Och rewarden, 1,5 miljon. Starta uppdraget. Okej, vi kommer få hit en sjuk dinosaurie. Så då måste vi definitivt ta en inhägnad till. I'm glad to see you overcame Dr. Malcolm's reservations. I don't know whether he is overly cautious or en just looking for the chance to see komma hit. Maybe it's both. Regardless, I think that together we'll get this done. Nej. Vi skulle behöva ett högt staket, tror jag. Okay, so as I mentioned before, we have a diseased animal coming to the park. Nej. And we need to get kan prepared inte forska for fram it. Den. Om tre minuter kan vi göra. Did I hear this right? You're bringing a sick dinosaur to our facility? I'm gonna pray you know what you're doing, because I have no idea. Jag tror att vi måste ha medium fence till den dinosaurien, tror jag. Och det är någonting vi inte har forskat fram. Och jag vill ju inte släppa in en sjuk dinosaurie i den här inhägnaden. Plus att här har vi bara light fence, har vi. Ett litet staket. Diplo är ju typ en långhals, är det ju, om jag ska säga. Eller en väldigt stor dinosaurie är det. Ska se här. Fence. Det är mindre än två minuter kvar här när vi får diplom. Vi ska se här också om vi ska skicka iväg vår fossiljägare till Asien, äntligen. Och jag tror vi tar och skickar iväg dem dit där vi har Velociraptor, för jag vill ha dem. Velociraptor verkar trevliga dinosaurier. Vad har vi för fossiler? Vi har Anklo. Och det har vi nästan 100% nu DNA. Vi försöker få upp den till 100%. Det var skoj, vi fick upp en DNA-sträng till 100% faktiskt. Jag vet att Triceratopsen har vi också hög DNA-sträng på. Typ 90-någonting. Den här sjuka dinosaurien kommer redan. Ge mig 2 minuter till. Hinner vi forska fram det här staketet då? Mindre än 1 minut på att forska fram staketet. För vi hoppas att det inte tar jättelång tid och forska fram staketet. Hur blev det med vårt hotell där borta? Det är som en motorväg med folk att det är hotellet. Det är bra. Det är bra. Det är jättebra där. Det betyder att det utnyttjas till max. Okej, vi har fått en sjukdom. Och det är en struts. Kan vi skicka iväg vår ranger team dit? Add task. Så, ni får fixa det här själv. Jag har inte tid med det här nu. Så, nu kan vi forska fram medium fence. Och det tar 3 minuter att göra. Vi kanske får ta och bygga ett liten inhägnad med light fence då. Kanske vi får göra. Nu ska vi ta och göra en uppgradering också här, så att vi klarar det uppdraget. Accuracy reload speed. Köper vi 20 000, då klarar vi det där uppdraget, va? Nej, jag tog fel ju. Vad dumt, det är den. Säkerhet, skottsäkerhet, det är det uppdraget vi skulle göra. Så. Men en till dinosaurieinhängnad. Really great job on that contract. Och det är lite på om vi ska försöka utöka parken häråt. Om vi börjar med att göra light fence då. Vi kan bygga uppåt där också. Så vi tar och gör en inhägnad här typ. Ge mig 2 minuter till.
Sen kan vi ta emot Diplon. Får vi liksom en inhägnad här i bungan av parken. Sådär någonting. Men, kan vi ta bort, kan vi, jag tror det här staketet kommer lite för nära här. Vi kan inte sätta en viewing platform där va, om vi vill. Nej, den hamnar för nära. Nej, vi tar bort det här staketet här. Bort, och bort, och bort, och bort, sådär. Och sen går vi in här igen. Pens, har vi där. Vart har vi staketet? Där har vi det. Om vi håller oss en bit ifrån vägen här nu. Där connectar det. Hur stor blev den här inhägnaden? Det blev inte jättestor blev den inte. Men hoppas att det räcker för att vi ska kunna ha en Diplo där inne. Sen vill jag att vi tar bort lite träd också. Så att vi ser här inne lite grann. Kan vi få vatten någonstans? Okej, vi har lite vatten. Där har vi lite vatten till dinosaurierna. Ska vi ta bort mer träd? Vi typ gör... Sådär. Och sen tar vi och gör lite buskar också. Så. Ska vi göra. Sen ska vi även ha gate också till det här då. Ska ta och sätta en gate... Där kanske. Och sen kan vi ta och sätta en gate. Det är inte platt nog där för att vi kan ha en gate. Vi sätter en gate. Ja, transportera dinosaurien till mig. Select ställe. Om vi tar och släpper den där då. Det är ju väldigt långt ifrån de andra dinosaurierna, så det bör ju inte kunna hända att den blir sjuk där nu. Åh, nu har vi fått ett nytt staket också. Ska vi ta och... Warning. Sabotage in progress. Va? Sabotage? Vart är det sabotage? Okej, vi har jättemånga sjuka dinosaurier här ju. Whoops! Kan vi ta och skicka ut vår rängebil lite då? Confirming task. Så. Har ni fått uppdrag till. Sen tror jag att vi gör så att vi tar och skaffar en till rängebil gör vi. Så vi har två stycken rängebilar nu. Ska vi ta och skicka iväg add task till dig. Nu ska vi se. Den dinosaurien är inte på väg och botad. Så. Hur går det med vår Diplo? Är den på väg ner nu? Där är vår Diplo! Vår sjuka Diplo! Den har fått tillgång till vatten. Och den ska ha tillgång till mat också. Så vi tar och gör en hög herbofider då. Vi tar och sätter den där. Så. Har den tillgång till mat nu? Nu har den tillgång till mat också. Måste vi identifiera sjukdomen också? Jag antar att det är något botemedel vi inte har nu. Min förståelse är parken och du och Dr. Doer är trying to find a cure. I don't approve. Then, no one asked me. However, I just remind you to keep that dinosaur away from the rest of our animals in case whatever it has is contagious. Där har vi inte har vi uppgraderat staketet runt om nu överallt? Jag tror vi gjorde det. Så vi har heavy fence här nu vid den här Diplon. Okej, vänta, nu har de tagit reda på vad det är för parasiten har. Kryptopodiumparasit. Vi tar och går till researchlabbet. Och så tar vi och tittar då. Inte där. Det är där vi har medicin. Så det är den medicinen vi ska forska fram till Diplo. Är det. Det är mycket som händer nu på en och samma gång, känner jag. Vi har även fått fossiler. Till... En sköldpaddfossil, vi säljer den. Sen har vi fått DNA, eller fossilet, till Velociraptor. Det tar vi och extraktar gör vi. Och sen tar vi och skickar iväg vår fossilteam igen dit gör vi. Så att vi får med Velociraptor DNA. Sådär.
Kan vi bygga mer saker här borta? Vid vår lilla inhägnad. Kan vi bygga en läktare exempelvis? Abstrakter? Är det träna eller någonting som är i vägen där? Vad är det som är i vägen där? Varför kan vi inte bygga en läktare? Eller är det buskarna som kanske är där? Vi gör sådär. Där borta kan vi bygga en läktare. Så vi tar och bygger en läktare. Där tar vi bygga en läktare. Så. Då har vi en läktare på gång där. Sen vill jag ju ha en läktare här också. Men jag undrar om vi kan det nu. För marken är väldigt, väldigt ojämn här. Grace. Kommer till det där flä. Kan vi platta ut marken här? Är det tillräckligt platta nu för att vi ska kunna få plats med en läktare? Kanske det inte är. We don't always get offers like this. Consider it carefully. Acceptera som vanligt. Jag tror inte att det är bra faktiskt att acceptera alla uppdrag som jag gör. ta bort träd. Så där, vänta, det har hänt någonting. Det är någonting som inte har ström. Det är dit bort det inte är ström. Okej, till den läktaren här, men det visste vi ju faktiskt att det inte var. Abstrakter, vad är det som är abstrakter? Vi gör sådär då. Sen stod det faktiskt att marken inte var tillräckligt jämn heller. Så vi kanske kommer åka dit på det. Roligtvis är det där. Om vi tar en där här nerifrån då. Jag vill ha en läktare härifrån. Kan vi inte få det? Säg att vi får plats med en läktare. Stod det att det var trängen. Det är trängen. Men om vi tar och... Vi gör så här. Om vi tar och... smodar ut allting då. Kommer det hjälpa oss någonting? Det verkar inte sådär. Men botemedlet i alla fall. Har vi kommit fram till nu. Vi har fått reda på vad det är. Så vi tar vår rangerbil. Och skickar iväg dem på uppdrag. Och botar den där diplomaten. Understood. Sådär. Sen tar vi vår andra rangerbil också. Och skickar iväg dem och fyller på mat på vår köttätande dinosaurie. Låg liv. Ja, det är den där rackaren som har låg liv här. Men förhoppningsvis så kommer vi bota den här rackaren nu. Vi ska bygga en väg bort här också. Vi tar och gör någonting. Sån. Här typ. Så, har vi en väg connectat dit. Nu ska vi ha ström dit också. Power och substation. Kan vi ta och sätta... där. Så går vi el. Hela vägen. Dit så. Då har den el också. Skjuter de med det här utifrån på diplon? Tydligen. Är diplon frisk nu? We're taking this one to the bank. And we got you to thank for it. Är sjuk. En annan sjuk dinosaurie kommer komma hit. Meteosaurus. Det är någonstans vi inte har ström också. Vart är det? Hotellet har inte ström. Har vi slut på ström kanske? Så vi måste bygga en power station till. Nej, där har vi ju ström.
Varför har inte hotellet strumpa? Request power. Ta och bygga en power station till, gör vi. Kan vi bygga den här borta? Kan vi inte göra. Vi kan ta och bygga den här inne i skogen. Här inne i skogen kommer vi ändå inte bygga någonting, känns det som. Vi tar och sätter ut den där. Så vi connectar nätet där. Och så ska vi ha en väg dit också. Kan vi bygga här emellan, tänkte jag. Det kunde vi. Bra. Så vi tar och gör så. Vi har fått mer fossiler, har vi. Raptor-fossiler. Sådär. Och så tar vi och skickar iväg vår fossilgrupp. Till asen igen. Hämta mer. Raptor-fossiler. Men vi kommer få en sjuk till dinosaurie kommer vi få. Om jag fattar det rätt. Metrosaurus. Vill vi ha den i den här inhägnaden också? Eller är den köttätande? Jag vet inte vad det är för dinosaurie. Är det värsta. Diplo visste jag ju att det var en... en växtätare. Plus att det var en egen inhägnad vi gav till den. Vi får se lite vad det är som kommer, tror jag. Den här läktaren är borta, vi bara att glömma också. Antar jag. Jag har inte gett upp sinnena. Plätten. Kan vi inte höja här nere? Vi skulle gjort det här innan, känns det som. Vi höjer trängen här. Transportdinosaurier. Och vi tar och släpper den. Där gör vi. Så får vi se vad det är för någonting. Är det en köttätande dinosaurie så får vi... Det är en köttätande dinosaurie. Ganska så säker på det. Vi får ta och söva ner den direkt då. Så att den inte har död på vår Diplo. Asset delivered. Ja, du är köttätare. Så vi tar och söver ner dig. Nej! Säg inte att han går till attack på Diplo direkt! Söv den! Shoot her! Okej, okay, oh, den hann. Vi hann söva ner den. Så vi får ta och bygga en ny inhägnad då till den här rackan, får vi. Vi tar och bygger den här borta, gör vi. Där vi redan har den här andra köttätande dinosaurien. Så, det är någonting, kan jag tänka mig. Så, och så ska vi gå ihop med det andra staketet. Där, så. Så, då har vi den inhägnande med ström, har vi. Ska vi bara fixa vatten här inne också. Ska vi ta och göra det. Här har vi en liten vattenpöl. Så, och sen ska den även ha mat då. Tar vi och sätter ut en sån feeder med kött, gör vi. Ska vi ta bort lite träd här också. Det är ett mycket träd. Blev det. Jag vill se lite också. Så. Sådär. Och sen tar vi och transportar den dinosaurien. Den ja. Hit. Så. Ska vi se. Kan vi göra en gate här också? Vi kan göra en gate här mellan de två inhägnarna.
Sen kan vi sätta en gate. Jag tror vi väntar med den gaten. Vi tar och bygger en läktare först. Där har vi en läktare. Så, kan vi sätta den här borta förresten? Vi tar och sätter den där. Då ser man lite utav den inhägnaden också, gör man. Sen ska vi ha en väg också ut på den läktaren. Så. Commencing asset transit. Sådär. Det händer mycket i det här avsnittet. Marken är där. Ska vi sätta en läktare på det här hållet också förresten? Det kan vi. Vi tar sätter den. Typ. Där. Så. Då måste vi ha både ström och väg hit. Så. Jag tror inte du har ström dit, va? Eller har du ström dit? Det är ju ström i staketet, så du borde ju nästan ha ström, kanske. Det tog väldigt, väldigt lång tid att få hit våran dinosaurie också. Och är det ström på ingång? Eller storm, menar jag. Inte ström. Storm. Kan vi bygga en till sån här stormkälter också? För det har vi bara en. Där har vi den. Jag tar och bygger en där vid hotellet. Så. Alltså jämfört med de videor som vi gjorde för 2 avsnitt sedan när det inte hände någonting. Och nu känns det som att vi gör väldigt mycket på en och samma gång. Öppna kältret. Är stång på gång. Vi har mer fossiler också. Vi har seraptofossiler. Osmium kan vi sälja. Och extrakta DNA till vilda seraptor. Och den kan vi göra nu. Han faktiskt inte ens så se förut när vi kunde göra det. Jag var så distraherad av allt annat som händer. Är du släppt här inne nu? Så vi ska se att du kan få mat och vatten här inne. Sen antar jag att det är likadant att det är de botemedel där också som vi måste forska fram till den här rackan. Han är farlig till gäster. Är det ett staket överallt här? Det står bara att han är farlig för gäster, den där rackan. Det är ju staket runt om överallt. Nej, det var inte staket överallt! Whoops! Jumbo har gjort bort sig! Jumbo har dinosaurier på vift! kan vi söva ner den där då? Så. Det var inte connectat där! Det är ett litet hål i staketet. Så vi tar och gör så där och så! Nu är det där! Får vi söva ner den där igen och transportera den ännu en gång då? Kan vi söva ner dig? I know you're busy, but this opportunity is just too good. Ja, ja, vi tar det. Acceptera. There is a new contract. Kan jag träffa den där rackaren? A chance to create a photographic record that will be an invaluable resource to the team. Där står ju still. Kan de inte skjuta det? Där, söva ner den. Tar vi och transporterar den här rackaren ännu en gång. Indeed. Så ja. Det är mycket. Den här dinosaurien kommer bli van vid att få åka helikopter. Det är den, den här dinosaurien fått göra ända sedan den kom hit. Åka helikopter fram och tillbaka. Åh, oh, mer fossiler. Raptor. Raptor, sälj de fossilerna. Ta och skicka iväg er igen till Raptor nästa. Så att vi får riktigt hög DNA. Kan vi öppna dem här nu? Sådär, släpper vi ut allt folk gör vi. I och med att stormen är över. Så. Ladies and gentlemen. Så.
Så där kan vi se här nu vad vi kan göra med den här rackaren. Han är ju sjuk i alla fall, vet vi. Tror inte, jag tror att inhägnaden är hel nu. Ring er team. Ni ska hota den rackaren. Kan vi ha en gate in hit? En till gate in hit. Vi sätter den där kanske, så. Mycket gratis dinosaurier vi får. Får vi förresten DNA ifrån dem här också nu? Så att vi kan göra dem sen. Hatching Bay. Vi har ingen Diplo-DNA har vi inte. Så jag antar att vi tyvärr inte kan göra dem sen. Utan vi får bara de här dinosaurierna. Så där kan ni bota den här stackaren. Den här ensamma stackaren. Men ni missar ju! Jag tar över själv! Asset spotted. Treatment administered. Okej. Asset treated. Sådär! En botad! Så, transmission incoming. Och 1,5 miljon kronor på kontot. Tackar vi för. Not only can we bring them back to life, but we can bring them back to health. I have the latest lab results. The dinosaurs are cured, disease free. That's a job well done. Så, då är de botade de dinosaurierna då. Nej, verkar det som. Men vi har två stycken jättestora inhägnare nu har vi. Eller inte jättestora, men vi har två nya inhägnare. En med en köttätare. Och en här borta har vi. Med den här diplosaurusen. Kan vi bygga en sån här någonstans? En Hammond Creation Lab. Jag tror inte vi kan det va? Jag tror inte vi har plats till det. Så att den här Diplo slipper vara ensam tänkte jag. För du vill väl inte vara ensam? Du är social utav dig. Eller du tycker om när det är mycket population. Vi skulle ju kunna ta... Jag tror vi gör så att i och med att vi inte kan bygga någon där. Så tror jag vi tar och flyttar lite dinosaurier gör vi. Add task. Vi ska serva dig. Vi ska serva dig. Vi ska serva... Nej! Ni kan bara göra två uppdrag samtidigt. Tänkte vi skulle ta och flytta den där och strutsarna tänkte jag. Dit bort. Kan vi knocka dig? Så, då är du knockad. Tar vi struts nummer 2. Adding to the list. Så att vi fördelar ut dinosaurierna lite grann. Kanske var bättre att jag skjuter själv, för det verkar ta tid det här, märker jag. Där kan ni väl skjuta han! Ni missar ju bara! Kan ni träffa någon pil? Vi tar och börjar och flyttar de andra. Tar vi och gör. Vi tar och flyttar dem hit bort. Vi tar och flyttar den andra strutsen dit också. Den ska vi se. Är ni färdiga? Har ni lyckats skjuta alla strutsar? Nej, det har ni inte. Add task. Där har vi en struts till. Där har vi en struts nere. Tar vi och transporterar den också. Hit bort. Asset collection request received. Så.
Och där har vi en studs till nere. Tar vi upp och flyttar den dit också. Sådär, då har vi tre studsar där inne och en ministeg också. Men, hade vi inte fyra studsar? Har vi inte någon mer studs här någonstans? Jo, där har vi en rackare. Du ska också dit bort. Vi tar och söver ner dig också, gör vi. Om de nu lyckas träffa. Asset transportation underway. Nu står han ju still och äter där. Det bör ju vara ett lätt skott för det, tycker jag. Är det inte ett lätt skott? Under tiden så tänkte jag också att vi ska fylla på den här inhägnad med dinosaurier. Jag tänkte vi skulle se på om vi inte kan göra patrajkar. För det är någonting vi inte har haft nu. Vi kan ändra färg på dem. Vi kan ändra så att de... Lifespanet blir bättre. Och vi kan ta och ändra... så att de har mer rating. Vi tar den där, tror jag. Så. Och sen tar vi och inkubatar en och inkubatar två Triceratops. Gör vi. Åh, nu har han lyckats få ner den sista strutsen. Tar vi den och flyttar den hit på också. Sådär. Men vi måste ha en till feeder här inne för småväxtätare. Tar vi och sätter den där. Så. Sådär ja! Nu! Har det lugnat ner sig nu äntligen? Ta och skickar iväg er. Dit. Så vi får raptorer. Och vi tar och extraktar den här DNA:n ifrån de raptorerna. Sådär. Vi har väldigt, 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 väldigt mycket pengar nu också. Så vi tar och går in på forskning. Och sen har vi en ny byggnad här ju. Nej, en closure. Den här skulle jag gärna vilja göra. Viewing platform. Det kostar 2 miljoner. Så vi börjar och forskar på den gör vi. Så där. Och sen har vi en... Nej, vi misslyckades med en try. Ta och gör en till då. Så, incubate. Så att vi får lite mer olika sorters dinosaurier i parken. För vad är det som sinkar oss förut? Vi har en okej variation. Och vi har en okej welfare. På... Va? Okej. Men den är ändå 3, över 3%. Jag tror att det är att vi måste ha med olika dinosaurier. Att det är det de vill. Vi har första trike färdig. Vi tar och släpper ut den då. Högljud utav dig. Du är väldigt högljud utav dig. Vänta, är viewerställningen redan färdig? Nej, det var den inte. Det var den där ikonen där som lurade mig lite grann. Vi skulle kunna göra en till sån här också. Ceratosaurus. I och med att vi bara har en. Ta och inkubata en sån också. För jag tror att vi kan ha två såna här i. Om vi tittar på Chosol. Så tror jag att den nästan vill ha en till kompis. Tror jag att den vill. Och den här rackan här borta som är ganska stor inägnad. Är alldeles alldeles själv. Men han vill vara själv. Om vi tittar på social där. Så verkar det sån här. Gå till Hemalab. Och vi tar och släpper ut vår andra Triceratops. Sådär. Har vi det också färdigt. Skulle nästan behöva en till... Nej, jag tror att vi gör samma vis igen. Jag tror vi gör så att vi tar och... söver ner de här två och flyttar dem gör vi. Och sen tar vi och gör ett par...
Vad ska vi göra för någonting? Vi kan ta och göra ett par Draco. Ska vi ta och göra. Sådär. Så vi tar söver ner dem på trajkarna. Eller triceratopserna och släpper in dem här uppe också gör vi. This is a side hustle that we should get behind. Releasa Anklo med en stark muskelfibermodifikation. Det kan vi göra. Inga problem. Fossilar. Bättre DNA till Raptor. Och sen tar vi skicka iväg fossilgruppen igen till Raptor nästa igen. Hammond Slab. Nej! Den ena Drock misslyckades. Incubate. Är de här trajkarna nedsövda här nu? Den trajken kan vi transportera. Utbort. Har vi bara söpt ner en trajk? Eller är båda trajkarna nedsövda? Det ligger en till där gör det. Tar vi och skickar bort den hit också. Så. Asset requiring collection. Sådär. Jag behöver få lite inhägnare eller lite dinosaurier i den inhägnaren också gör vi. Då tar vi och släpper ut vår första Draco. Vi börjar få lite olika sorter dinosaurier i den här parken nu. Vilket känns kul tycker Jumbo. De här vill väl vara rätt många i en grupp tror jag. Då släpper vi ut den andra dragon också. Vi ska se på de här anklorna nu. Hur är de i... Population har sjunkit lite nu så vi kan få in mera... dinosaurier i den här inhägnaden nu när vi fick ut lite. För det var därför som vi ville flytta bort väldigt, väldigt många dinosaurier hit på bara. Vart är vår Diplo förresten? Diplo. Vart har vi gömt den någonstans? Här borta är vår Diplo. Du är också en dinosaurie så tycker jag om att ha mycket dinosaurier omkring dig. Oh, nu har viewing-plattformen färdig. Men vi ska se också om vi kan göra en till Anklo. Med gener som hade någonting med muskler att göra. Vad det var. Har vi någon hjärna? Aggressiv skinn. Noll gen. Har vi muskler här någonstans? Jag ser inte att vi har någonting som heter muskelfiber. Är det någonting som vi kan forska fram igen nu då? Oh, du är ju färdig också. Det höll jag på att glömma. Jag tar Lisa dig. Så vi har två sådana rackare. Jag tror även att i och med att vi får två sådana så tar vi och sätter ut en sån fiber där också. Kan vi riva... Gen. Den där anklon undrar jag. Hur vi ska kunna fixa till faktiskt. Nu är det max där på social. Så nu är det social. Så nu får det räcka med två sådana rackare här i. Jag tror att vi tar och slänger ut några mera Draco här. I och med att de gärna vill vara flera i en inhägnad. Ja men raptorerna som jag vill göra i början på den här videon, det kan vi glömma. Och på tal om video. Så den här videon blev väldigt, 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 väldigt lång av den. Som alla andra utav de här Jurassic videorna. Jag tror att de flesta här inne trivs rätt så bra faktiskt med sin inhägnad. Det verkar sådana. Men, hörde ni?
Händelserik avsnitt, minst sagt. vi kan inte åka dit mer, eller? Vi tar och åker dit då. Men då är ni, vi tar och rundar av den här lilla videon. utav just Jurassic World Evolution. Och sen så hoppas jag att vi syns snart igen i ett nytt avsnitt. Som sagt, det är ett spel jag inte kan sluta spela, känner jag. Men fram till sist så säger jag så som vanligt att gilla, kommentera och prenumerera. Och vi ser mer utav mig, Jumbomil. Och sen vill jag tacka alla som har tittat på denna video. Och så hoppas jag att vi syns igen. Som sagt, i en annan video. Hej då.